Välkommen tillbaka till Glorious Living med mig, Silla. Och nu är det ju verkligen glorious när vi har påsken och allting. Alltså tänk att vi liksom har en gud, vi har en frälsare som har dött för vår skull så att vi ska kunna få evigt liv. Alltså det är faktiskt på riktigt rätt glorious. Så jag har firat påsk här i Finland. Och våren har också äntligen kommit hit till Finland. Just nu står jag ute här på terrassen och det är alltså plus 11 grader och sol. Och för 2 veckor sedan var det liksom så här kräksnö, det är liksom en halv meter och minus 10 grader. Så det är sjukt sen vår även här i år. Men som ni ser här så det är ju fortfarande snö, så det har inte riktigt så här hunnit smälta. Men jobbet med Bumbelina fortsätter och nu är vi verkligen på G. Nu har vi faktiskt sängen helt klar. Alla köksgrejer har kommit så att nästa vecka, jag åker ju till Stockholm igen nästa vecka. Så att nu kommer det bli lite paus med Bumbelina här ett tag. Men köket är nästa projekt. Så då ska vi iväg till Bumbis! Så, då har Bumbis fått ikopplat sina batterier. Och där står ett kylskåp. Och nu så har vi börjat med köket här. Så här ska vi ha vattendunkar. Och sen här i hörnet så kommer kokplattor. Och sen så blir det handfat ovanpå köksbänken som kommer så. Och sen så har vi börjat med en garderob som kommer där. Och sen den här hyllan där uppe är klar. Och sen så ser ni sängstommen. Så den här madrassen kommer på här. Så sängen blir här längst bak. Och så håller vi på med en hylla där uppe. Så här är det jag ska ha mina kläder. Och så har vi ju börjat med sängen här också som ni ser. Så det kommer vara en platsbyggd säng som är 1,40 cm lång. Så att här kommer madrassen sanda. Och sen så håller vi också på att göra så här så att man ska kunna liksom dra ut den här 50 cm. Så den kommer ut hit ungefär. Så då har man plötsligt en säng som är 1,90 lång gånger 1,85. Så då kan man ju faktiskt sova typ 4 pers här nästan om det skulle behövas. Shigeling! Nu har jag betsat igen. Titta så fint det blir. Det här är plankor som ska komma längs med sängen. Så de blir samma färg som panelen som ni ser här på väggarna och i taket. Och då är det dags att måla igen. Och nu så ska vi måla de här hyllorna som kommer här ovanför sängen. Och sen så har jag målat skåpluckor som alltså ska komma där uppe. Så där kommer jag ha ett litet klädskåp. Och sen så kommer det också, här ser ni, det här är också ett klädskåp. Toan kommer där längst ner. Och sen så kommer det så att man kan hänga kläder här. Och sen där uppe så blir det också lite klädförvaring. Ja, jag har beställt en massa grejer så här till köket, så de har liksom inte kommit än. Så jag hoppas att de kommer nästa vecka så att vi kan få klart köket. Så jag har beställt bland annat handfat och så har jag beställt en så här jättefin guldkran. Gasspis har jag beställt. Vad har jag annat beställt? Dieselvärmare har jag beställt. Den kom igår faktiskt, så den ska vi också installera. Och sen så här vattendunkar har jag faktiskt köpt också. Så 20 liters vattendunkar. Så här ska jag ha färskvatten. Och sen en för spillvatten. Så ja, så vi är på G. Det går framåt. Och titta vad vi har här då, kära vänner. Vad är det här? Jo, det här är Bumbelinas kylskåp. Visst är det fint? Titta här. Här får man plats med all god mat som man behöver faktiskt. Och till och med ett frysfack här också så man kan köpa massa glass. Och titta, det finns iskuber här. Ja, det är helt perfekt.
Jag älskar redan vårt kylskåp. För seriöst, kylskåpet är ju faktiskt ändå nästan, får man säga, det viktigaste i hela bilen. Förutom sängen då. Men jag som älskar mat, det måste liksom finnas ett kylskåp och en frys så att man kan få plats med all god mat. Så, då var vi klara för idag. Hej då, bumbis! Sov gott! Vi ses imorgon! Hallå på er! Idag är det långfredag och jag har tagit en liten tur ut här till Bumbis. Jag beställde kökskiva den här veckan. Så här ser den ut. Så den här kommer jag ha köket. Och här andra delen i den. Eftersom det blir ett så här vinkelkök så har jag två kökskivor. Så att nu så har jag oljat in den här. Med någon så här olja. Någon slags olja. Och sen så har jag också, här är köksskåpen som jag har målat i vitt. Och sen det här garderobsskåpsdörren som jag också har målat. Här då i slutet på veckan här. Det är alltså långfredag idag. Och köket är påbörjat som ni ser här. Sen är kökskivan som jag har oljat in. Så den kommer att komma här. Spisen kommer komma hörnet. Och sen kommer det vara handfatet här. Och sen är det kylskåpet som ni ser där. Vi satt in där. Och sen så kommer det lite köksskåp här. Och där. Och sen klädgarderoben här då. Och toan längst ner där. Och sen så har vi sängen här då. Den utdragbara sängen som i princip är klar. Och sen så har vi också börjat med sittplatserna där. Och spika börjat med panelen också som ska under sängen där. Och sen så har vi lite klädskåp också ovanför där. Och så här ser det ut under sängen. Och jag ber verkligen om ursäkt. Bumbis är verkligen inte fredagsfin. Hon är jättestökig. Men grejen är att vi har hållit på och gjort dieselvärme som ni ser där. Så det är ju den då som kommer att värma upp Bumbis när vi är i Alperna och det är minus 20 grader ute. Då är det liksom skönt att ha lite värme. Så då har vi dieselvärmen där som kommer att hålla oss varma. Och dieselvärmaren, så det går med ett rör ner här. Alltså, jag har inte bidragit något till det här överhuvudtaget. Jag har ingen aning om hur det här går till, men vi har i alla fall ett hål i golvet för dieselvärmaren då. Så, det går sakta, men det går faktiskt gått ganska snabbt ändå tycker jag. Så att jag har stora förhoppningar på att Bumbis kommer bli klar till sommaren. Så ja, så det är vart vi är just nu med bygget. Det är ju köket kvar och sen så är det ju massa så här små detaljer. Och det är ju oftast de som tar väldigt, väldigt mycket tid. Titta här! Här är Bumbelinas vattenkran, en vattenkran i guld, visst är den fin. Bara det bästa är gott nog till Bumbis. Vad roligt att ni har tittat och nästa vecka som sagt är jag i Stockholm så att ni kommer få en liten update från mitt glorious liv i Stockholm nästa vecka. Hoppas att ni alla har haft en jättefin påsk också och kött om er så länge så ses vi snart igen!